20 mot den! Mot döden! Ta, ta, kom! Slå ner döden! Kom igen! Jävla klotterspöj! Kom igen då! Sverige 1999. Nazismen är på alla löpsedlar. Mordet på syndikalisten Björn Söderberg. Bilbomben mot journalisterna i Nacka. Polismorden i Alexander. Dödslistor. Terrorhandlingar som riktar sig mot det öppna samhället. Rädslan sprider sig och slår rot. I rättsväsendet, bland vittnen, i politiken, på redaktionerna. Den 30 november inträffar något unikt i svensk tidningshistoria. Då publiceras exakt samma reportage i Aftonbladet, Dagens Nyheter, Expressen och Svenska Dagbladet. Ett 60-tal organiserade nazister i hela Sverige visas upp med foto och namn. Närmaste grannen spanar genom fönstret. De leker med vapen där inne. Polisen rycker ut med 8 bilar. 30 poliser i skottsäkra västar och med k-pistar stormar fastigheten. Så står de där i ett väg och riktar vapen på oss. Så som de är redo för krig. Ja, dörren som var olåst när de kom hit, den har de... Den bröt de upp med hjälp av k-ben och andra tillhygga. Och dörren var ju öppen, så det lättaste för dem hade varit att... Ja, öppna dörren som vanliga människor gör. Där har vi den ena. Och där har vi den andra. Det är ju leksakspistol gjord i plast. Som laddas med sådana här som är plastkulor. Och det, ja, det känns ju när man träffar dem. Det tar ju ingen skada. De är ju verkligen inte olagliga i alla fall. Utan det är ju, det är en leksak. De gamla tiderna satt på stolar. När vi har sprungit här inne så grannen hittar som bor där, har han på något sätt lika se det och ringt till polisen och ja, nu har de vapen där inne, det är inte klokt. Kan du begripa varför de kom så många? Nej, alltså visst kan man förstå att om man får tips om att de är vapen så kan man förstå att de blir oroliga efter allting som har hänt. Men de borde bekräfta uppgifterna lite mer innan de gör som de gjorde. Men hur skulle de ha gjort det så att säga utan att, ja, de borde... om det nu var så att ni hade haft vapen här och de hade velat komma åt dem, hur skulle de ha gjort? Det är lättast att de hade först och främst frågat folk i omgivningen som brukar vara här och som jag känner och som känner mig. Om de vet någonting om det, och sen så kunde de knacka på ett par stycken och fråga till mig och husansakten, kan vi få komma in och titta? Tre organiserade nazister har flyttat till Tomelilla. Nazistpropaganda dyker upp i skolor och på ungdomsgårdar. Oron sprider sig. Lokalpressen skriver, nazismen har fått fäste i Tomelilla. Då nazismen kommit till Tomelilla? För mig är det otroligt starka ord. Har nazismen kommit till Tomelilla? Det är absurt. Om det kommer 3 stycken 20-åriga killar som har organiserat nazister, har då nazismen kommit till Tomelilla? En 14-årig Tomelilla pojke har fest för sina kamrater. En bil kör in på gården. Då går vi över då, Birgitta först för att kolla upp. Och så sitter det 20-åriga killar med Hitler på tröjan och liksom upp med 5-liters dunken på bordet och håller hov. Men hur kände du det när de kom? Det är klart, man hade liksom inte lika mycket kontroll och festen. Blev det obehagligt för det? Nej, inte jättemycket, för pappa var liksom i huset på vid och han kom hit och pratade med dem och sånt. Men jag blev orolig när de kom. Det är den där rädslan att man inte vet hur man ska göra. I sitt eget hem, i sin egen by, i sin egen affär, i sin egen där man är. Att man inte vet vilken fot man ska stå på riktigt. Alltså då bestämde jag mig för att jag ska ta kontakt med de här, eller försöka få kontakt med de här killarna i Tomelilla som man pratade om. För att jag undrar över hur rädd måste man vara, hur rädd ska man vara? Kan man gå ut på gatan på kvällen och beter man sig? Vreden mot nazisterna kulminerar när kommunstyrelsens ordförande och 8 andra politiker får anonyma hotelsebrev. Tomelillaborna går man ur huset för att visa sin avsky. Lokaltidningen startar ett stort upprop mot nazismen som samlar tusentals undertecknare. Ropen skalla! Tomelilla för oss alla! Vi är svaga! Vi är starka! Rosa nazismen! Stoppa nazismen! Jag träffar 7 stycken killar. 5 av dem är extremister.
mellan 18 och 24 år. Förutom de fem extremisterna så träffar jag också två 16-åriga pojkar från en by i närheten. De säger att de är nazister, men de är inte organiserade. Släpp mig! Nu ska du på axeln. Nu fick en instrut. Titta lilla majsan nu. Nej, du ska nog droppa ner där. Det är lite dumt. Är du nazist? Alltså, ursäkta. Lyssna, jag måste säga en sak. Jag kan säga en sak direkt. Jag kommer aldrig i hela mitt liv, om någon frågar mig, vad är nazism? Kommer jag aldrig i hela mitt liv med att svara på det. Varför det? För att det finns liksom folk som har frågat mig det 10 gånger. Och 10 gånger är det samma person som har frågat mig. Så det är liksom, folk måste ju vara hjärndöda om någon frågar det. Det måste man vara. Men skulle du kunna gå med in och slåss och mörda för att det ska bli en annan politiskt samhälle? Mörda? Nej, kanske inte mörda i direkt stora drag, men... Nej, mörda skulle jag inte göra, det skulle jag inte, men... Okej, om det skulle liksom vara öppet jävligt nödvändigt så... Ja, kanske. Mörda? Ja. Hur kan du mörda mig? Men nu var det inte det vi snackade om, eller hur? För så mycket som jag vet så är inte de jävla överledningarna, det är liksom... Det är bara vad jag vet. Men när är det nödvändigt? Ja, om en utlänning skulle stå och hota mig med en hagelbuse eller något sånt. Men om jag skulle stå och hota dig med en hagelbuse? Det skulle så sjura. Alla vuxna känner ju då liksom ett äckel och en antipati mot det här. Att ungar kan bli så här och det är klart att nu måste vi göra någonting. Nu måste vi liksom ta till allt vi kan och kämpa mot det här. Men ingen vet hur. Ska vi slå dem i huvudet med argument om hur Hitler började sin framfart och hur förintelsen gick och tiden efter det? Är det det vi ska göra? Det vet de redan. Anders, 20 år, presenteras i Sydsvenska Dagbladet som ledare för nazisterna på Österlen och som dömd för flera våldsbrott. Anders flyttade från Malmö till Tomelilla för att hans flickvän bor där och för att han var trött på ständiga bråk med antirasister och för att han blev tagen av polisen så snart han visade sig på gatorna. Säg själv hur det ser ut. Det snöar ut och så kommer han ner och går under. Det är mot naturens alla lagar. De ska skälla sig när sina jävla bananer. Men jag menar, de har Nej, jag är så trött på dem. Jo, men alltså, nu kan vi väl prata lite grann utan att prata nazism. Men du måste ju ha ett liv som går utanför dina åsikter. I stort sett har jag inte det, nej. Varför? Mitt liv är bara så, från när jag går på morgonen till det jag går och lägger mig så sitter jag och allt för att vi ska få, för att vi ska, det svenska folket kan få tillbaka det vi har haft en gång. Du har ju en frihet i det här landet som du inte har många länder. Ja, det kan ju diskuteras. Jag menar, jag får inte lov att göra vad jag vill ju. Jag får inte lov att ta på mig vilka kläder jag vill när jag går ut. Jag får inte lov att se ut hur jag vill när jag går ut. Har jag den frihet? Jag får inte lov att säga vad jag vill till folk, utan bli åtalad och dömd. Jag får lov att tänka vad jag tycker än så länge, för de kan inte läsa med mina tankar. Ja, jag blev lite trött. Ska vi lägga av? Ja, men jag spelar lite. Jag kan sitta och propagera hela natten. Ja, det är just det som är grej. Du lyssnar inte riktigt på vad jag säger. Jo, visst gör det. Jag tror bara att du förvriden uppfattning alltså. Hur man kan sitta och säga att det svarta folket, att judar är lika bra som vita, det kan jag inte förstå. Men jag har inte sagt så mycket. Jag har inte haft en chans för att du blir så himla uppe. Som en agitator. Nej, men det är inte så. Nu är du lite så här frälst. Du beter dig lite frälst, nyfrälst. Nej, det kan man helt säga. Du skulle kunna vara ett vittne också. Usch, nej. Ja, men de propagerar likadant när de är nyfrälsta. Förstår du vad jag menar? Nej, men det kan man inte säga heller. Men jag, det är det jag är ute efter. Stopp nu, avbryt mig inte. Därför att jag propagerar inte för mina grejer. Vad jag tycker. Jag springer inte omkring och liksom... För någonstans... Tänker det i huvudet på någon annan. Nej, för någonstans inom dig så känner du att du gör fel. Nej. Tobias, 24 år, dömd för flera våldsbrott, tidigare lokal ledare, häktad för grova olaga hot mot Tomelilla politiker. Nej, jag har alltid varit skinnig, så jag har alltid tyckt det var perfekt livsstil. Varför det? Jo, det är bra kamratskap, var i alla fall innan. Det är, alltså, det är bra, det är, mot droger och allt sånt, det är skit, men jag har haft skitkul alltså. Men sen mot droger, det köper ju mycket. Ja, så in i helvete. Men sen har det blivit mer och mer politiskt genom åren. Typ att man ska mer
att man ska vara mer normal i sin klädsel och sånt. Jag tycker jag är jobbigt. Jag menar, står man för sig så får man ju värdefullt ut. Jag ska bara ut och slåss och banka skiten av folk. Men det är det som är skinhead. Ja, visst, och misshandla folk och supa sig in i helvete. Men skämtar du med mig nu? Nej, nej, fullt allvar. Jag har gjort allt det. Det är skitskoj. Och du tycker det är kul? Ja, visst, och sparka in huvudet på någon och så. Nej, men alltså, har du inte fan gång nu? Nej, nej, det är sant. Jag har levt så många år, det är jätteskoj. Men varför är det skoj? Ja, men det var skoj då, när man var yngre i alla fall. Fan, till man var 20-22, sen så ströttnade jag på. Nej, jag slutade ju supa när jag var 22. Jag har inte druckit på 2 år. Vad tänker man, du hade dödat någon? Ja, jag har varit nära någon. Jag vet, jag hoppade gillade mina kängor i huvudet jämfoten. Han höll på att bli det. Men jag klarar ju mig. Ja, vad är det för en kille? Du vet ju inte, jag har inte sett han. Han stod i vägen när vi gick. Står han någonting? Nej, men jag tyckte han såg ut som en kommunist, men jag vet inte. Men varför har du rätt att slå någon annan för att du tycker att han såg ut som en kommunist? Nej, men jag för mig att han skrattar åt mig och sånt. Men jag vet inte, men han fick ju det. Han skrattar inte mer. Men är det, var det då i fyllan liksom? Och så snedtänder du på någonting som du inte är säker på? Ja, visst. Så då blev vi givetvis irriterade av att vi inte fick lov att komma in där, så vi gick in där ändå, och så blev det en massa bråk där inne, så ja, det var den som fick lite stryk på ett eller annat sätt. Vad hände med honom? Ja, ska man gå in på detaljer så... Ja, jag råkade slå mig, eller råkade. Jag fick en skruvmejsel bakom örat. Gick de kring med skruvmejsel i fickan? Ja, det gjorde jag alltid förr. Varför det? Polisen, de tog mig så ofta och de kunde aldrig döma mig för ett vapenbrott om jag har skruv med sig i fickan. Körde du in honom bakom örat? Ja, jag siktade inte bakom örat. Jag bara slog. Alltså slog med skaftet eller? Ja, det slog som skruv med sig. Hur gick det med honom? Ja, det är bra. Men gud. Jag måste säga om det tyckte jag var... Det där typ... Jag blev helt matt. Men varför? Ja, det var ju... Jag har haft mycket fylla och... Ja, det var mycket pengar. Jag får rätt ofta frågan om jag är rädd för de här killarna när jag träffar dem. Nej, det är jag faktiskt inte. Men jag är förfärligt rädd för nazism och fascism. För människor som tar sig rätten att bestämma om jag är rätt eller om jag är fel. Om vem som ska få leva och vem som ska dö. Och hur ska jag veta att jag inte trampar fel? Men jag bestämmer mig för att jag är jag. Och jag kan inte vara något annat. Du har ju det stora dansgolvet i mitten. Så har du sån här platå på båda sidorna. Här står vita ungdomar. Här står svartingen från Rosengård. Så, ja, och de går hela tiden provocerar. Går knuffar, bråkar hela tiden. Mm. Men de har ju stängt av bussarna nu från Malmö. Och Kristianstad. För Kristianstad invandrarna och Malmö invandrarna. De slogs mot varandra. Inne på Tingvalla. Och alltid när någon invandrare börjar slåss med någon kille. Är han från Tomelilla? Då kan han räkna med hjälp från Simrishamn, Ystad, Sjöbo och ungdomarna. Men när inte invandrarna bråkar, då är det Tomelilla mot ungdomar mot Simrishamn ungdomar, Sjöbo ungdomar mot Ystad ungdomar. Men de går alltid ihop så fort invandrarna slåss. Och det, ja. Men det är liksom det är slagsmål alltid? Kan man säga. Men det här är ju fullständigt liksom sanslöst, tycker jag då, som vuxen kvinna. Ja, det är väl inte, man försvarar ju sin egen. Sitt hemland och sitt område. Det är de är inte härifrån. Nej, men du menar inte jag invandrare. Nej, men jag menar bara överhuvudtaget att det liksom ska vara slagsmål. Nej, mycket det är by för by. By för by. Stad för stad. Rosengårds ungdomarna, de vill ju visa att de vill höja sin status ännu mer. För folk är ju sträja för dem här på det här området. För Rosengårds ungdomar. Alltså jag kom ju hem en kväll och jag sätter mig och tittar på tv och så sätter jag från kanal till kanal till kanal. Och det enda jag såg det var alltså män och våld. Varenda kanal. Så tänkte jag, orkar inte. Så satte jag på en video som jag inte hade sett. Och handlade om män, våld. Och så tänkte jag, nej nu såg jag inte ut längre. Och läste en bok. Vad fan höll jag på att läsa? En deckare. Ja. Martin, 19 år, presenteras som samordnare för NSF i Malmö. Han är inte dömd för brott. I samband med uthängningen flyr Martin Malmö och flyttar till Anders och Angelica. Du var ju verkligen ledsen när dina föräldrar kastade ut dig. Ja, i början var jag det, men sen gick jag över. Så blev jag mer förbannad. Sen skickade jag vilket. Vem var det som gjorde dig ledsen? Ja, så att de inte hjälpte mig så. De tog inte mig sida. Alltså. Istället för att kasta ut mig kunde de stöttat mig istället. Och gjort något här så du kan bli kvar här och så du kan kanske lugna ner mig lite. Sen ringde ju alla kompisar och hade fått reda på det. Ja, du kan bo hos mig och sånt. Så alla ställde upp för mig. Så var det där morsan blev mest orolig för hon inte visste var jag var och sånt. Men sen började vi snacka med varandra. Så allt har blivit bra nu.
Men de måste ju också markera vad de inte tycker om. Jo, det är väl klart. Varför kunde de gärna stötta på mig? Vad var det för stöttning du tyckte att du behövde? Ja, alltså, jag satt ut fotot i tidningen. Det är klart att jag behöver stöttas då. Alltså, så. Jag behöver inte kasta ut mig. Det blir rena svår. Det har ingen bostad ju. Så, ja. Men risken är att det kunde ha gått åt helvete, menar du? Ja, precis. De visste inte alls vad jag var när jag blev utkastad. Men du verkar ju ändå en rätt klok person, så. Så att... Tack så mycket. Du verkar inte fara iväg hur som helst. Nej, egentligen inte. Någonstans så måste du ju ta hand om ditt liv själv. Jo, det är klart. Man behöver bli vuxen nu. Så får man göra. Är det inte konstigt att vara tillsammans med någon som... Nej, jag älskar Anders som han... Men har ni diskussioner om det? Nej, vi brukar inte prata om det. För att ni blir ovänner då, eller? Nej, det brukar vi inte bli, men vi tycker att vi bara inte prata om det. Men han respekterar ju det att du... Mm, han älskar mig och jag älskar han. Och det är, tycker jag det är det viktigaste. Det är inte vad man tycker. Alltså så, vem man tycker om och vem man tycker illa om. Men du tycker inte det... Då skulle du inte någonstans tycka att det var bättre att han inte var så kategorisk nej till många människor? Jag hade gärna velat att han inte var nazist. Men jag kan inte göra någonting. Jag kan inte ändra på vad han tycker. Det kan jag inte. Men vi får se vad som händer i framtiden. Det kan vara bättre. Om han blev vuxen här nu så... Man kan inte alltid ut och slåss. Det gjorde man om man var liten. Så nu blev det bara pankkärna, Ivana? Ja. Ja, mamma blev jätteledsen. Varför? Ja, hon var helt förstörd. Ja, när han kom hem till, eller när vi körde hem till mina föräldrar så... Mamma bara, ja, tog hon bilen så körde hon hemifrån. Eller så gick hon ut med hunden. Hoppades bara att jag hade åkt iväg när vi kom tillbaka. För att Tobias är nazist? Ja, hon tyckte väl att han var för jävlig. Och sen så när jag flyttade ner till Sjöbo så sa hon till mig, ja, nu har du gjort ditt val. Ditt val är slutgiltigt nu. Men jag nog att jag skulle välja mellan mamma och Tobbe då. Så det är inte jag som väljer, det är hon som väljer ju. Och kisen ska ha glitter. Coolt! Ja, inte det glitter. Här, titta. Mamma, nu ska du inte bara ha jordnadsförlösning på ena sidan. Nej, men alltså det är alltså ingen... Jag har inte riktigt koll på det här. Kan inte du hjälpa mig då? Ta inte ut fler. Låt dem sitta. Så plockar vi ner allting igen. Men varför det? För att du har ju sagt på en. Du får ju gå runt. Ja, men det går ju inte, vet du. För den här sladden är ju här. Kommer ju härifrån. Så då kan man ju inte gå runt. Det är en dålig gång. Därför måste man ju gå lite sådär så att krångla till sig då. Det är klart det gör. Det krånglar till sig vad den gör. Nej, men ni har ju lite stämpel över er redan. Ni har ju gått med era lumberjackor och... Lumberjackor för 50-talet. Ja. Det heter inte så. Det är bara för 50-talet, jag vet inte. Okej. Okay. Lumberjacka. Med märken och så. Mm. Och det retar folk. Först så tror man ju att det liksom är oförstående och det går prata en kul var lite grann bara, men man upplever att det är så pass vinklet och hjärntvättet var genom internet, skivor, musik, framförande och häftigheten så att säga i vad man gör. Ja, det måste ju vara det. Häftighet. Klädstilen. Ja. Jag har väl ingen speciell klädstil här. Nej, men gruppen har ju det. Ibland så vill du ju skaffa det. Du har skaffat kängor, du har skaffat jackor, tröjor och klippte dig och vad får vilja. Kom hem helt skallig. Men kan du förstå att din pappa är förtvivlad för att han tycker att det är en människofientlig ideologi? Ja, det är inte så konstigt med allt man läser och sånt. Det är inte så konstigt. Och vad som händer kanske. Men man får liksom läsa in sig också vad man kan göra och inte göra. Man kan liksom inte göra någonting åt det ändå, vad jag tycker och tänker. Eller? Ja, det är det man försöker. Det ger inte upp. Nej, det gör ju liksom inte jag heller, så det är liksom lite konflikt. Det är det jag menar. Ja, det är det verkligen. Ja. Ibland har jag tänkt att det vore lättare om David var sjuk. Det är hemskt att tänka så. Då skulle folk liksom ha, om du förstår, alltså det är ju inte det, att jag önskar honom sjuk, men då skulle folk förstå att man var orolig. Mm. Det får man ha det inom sig.
Fast det är ju helst det man vill prata om. Man vill ju liksom ventilera och diskutera med andra. Så är det ju inte lämpligt. Och det finns ju där hela tiden. Så det är jättesvårt. Men det förstår nog inte David. Vid ett antirasistmöte i Tomelilla uppmanar en talare åhörarna att ta egna initiativ. Bjud hem en skinnskalle och diskutera. Mjölkbonden Mia tar uppmaningen ad notam och bjuder Anders och Angelica på fika. För min egen del, eftersom jag vet vad jag har för värderingar och varför jag har dem, så kan jag ju tycka det var spännande att veta dina värderingar och varför du har dem. Och sen tyckte jag det kändes jättebra när du kom. Jag tyckte, wow, han känner jag redan, för han har vi köpt raketer av. Det tyckte jag var kanon. Det finns något som heter yttrandefrihet. Det gäller för alla i hela Sverige, utom oss. Ni får inte lov att yttra er. Men det står inte i lagen att vi inte får det. Det är bara som de hittar på. Mm. Har vi en demonstration någonstans, då kommer vi till en annan lag, demonstrationsfrihet. Det gäller inte oss. Det gäller alla andra än oss. Men du, vad tror du både vi och poliserna är reda för er? Ja, men där har vi svar på vitt liksom att media överdriver. Tycker du att Anders ska få bestämma det om du ska få vara tillsammans med en invandrare? Nej. Jag har kompisar som är invandrare. Nej, nej, sa jag ju. Bestämma kan man inte göra, men min syster är tillsammans med en chilenare. Ringer hon och lägger på luren. Skickar hon brev med Sander brev. Men varför? Va? Varför? Varför? För att hon hjälper till att föda upp en massa små svarta barn som inte jag vill ha. Men älskar du inte din syster? Nej, hon har. Jag gjorde det en gång i tiden. Innan hon blev tillsammans med henne. Men det är det jag tycker är lite... Men då bestämmer du över vad... Nej, det gör jag inte. Jo, men... Jag har inte gillat henne från det. Men du straffar henne? Nej, jag bara säger till henne att jag pratar inte med dig. Men är det inte acceptabelt? Men att jag så blunda och blir rörd är för att jag tycker att det är det ultimata. Jag är inte blond. Nej, det vet jag. Det är liksom det, alltså, ser man en som är blond, med knallblåa, sådana riktiga havsögon. Så tycker jag det ser bättre ut än en som är mörka och mörka ögon. Men vänta, Angelica... Jag har faktiskt inte blont. Mitt hår är brunt. Mellanbrunt. Och jag har inte blåa, jag har brunt i mina ögon. Jag har en brun fläck i mitt hår, vänster ögon. En brun fläck. Och jag kan garantera dig att ändå om du får barn så kommer dina... Något av dina barn blir brunögt. Ja. Men det måste ha kommit någonstans ifrån. Du måste ha byggt upp det på något sätt. Det måste komma någonstans ifrån. Ja, jag har gått i skola som alla andra, mitt inne i Malmö. Men då har jag bara varit där liksom att... jag har sett att de har snutt mina cyklar, slatt sönder mina cyklar, slatt sönder mina mopeder när jag skaffade moped. De har prylat mina kompisar och... Men vad har dina föräldrar då haft för åsikter när du var liten? Vad har de sagt? Ja, alltså, de har ju sagt precis som... Majoriteten av det svenska folket säger, jag sitter och gnäller med fokusbordet om att vi fan har höga skatter vi har. Invandrarnas fel och titta nu är någon som har blivit våldtagen igen, det är en invandrare som har gjort det. Så sitter man var någonstans nästan vänner i ett svenskt hem. Så sitter de och gnäller i fokusbordet, så slår de ihop och tänker att här ska jag jobba, så glömmer de det. Jag är vit och jag är svensk. Och hade jag inte varit det så hade jag förmodligen inte kommit innanför dörren till en del av de här killarna. Ideologiskt så står Anders och jag på varsin sida om barrikaden. Och i ett annat samhälle, i hans samhälle, så skulle vi förmodligen skjuta på varandra. Men nu är det inte hans samhälle som råder. Och därför kan vi ha en dialog. Det är ju fyra ansvar. För det är han som gör ett ord om det. Ja, på ett sätt kan man säga att det är som ett annat sätt så har jag som människa ansvar för mina handlingar själv. Ja, men om en soldat som har varit med i Waffen så säger att ja, jag har inte rätt en aning om att de vet om förintelsen. Det är ingen som har vetat. Men jag har pratat om det efter krigets slut. Det är ingen som har vetat. Utan de här papperna, de här uppgifterna, de kom fram efter krigets slut. Nej, men du har bara ena sidan, Anders. Ja. Jag undrar om du har mod nog att ta emot andra sidan och sen blanda det och skaffa dig en egen uppfattning. Men det är det jag har gjort. Nej. Ta emot andra sidan. Herregud, jag har gått ner i grundskolan. Vilken sida är jag lärt mig där? Kan du verkligen inte sitta och säga att jag bara har för min egen sida? Ja, men sen har du... Jag har mitt inslagen i huvudet sedan vi började första klass. Och att så här ska det vara. Sen har jag satt mig ner och tagit tag i böcker, tagit tag i propaganda och bildat min egen uppfattning att detta är nog inte sant. Och hur kan du vara 100% säker på att vi har fel? Ja, men då kan vi ju diskutera så att det finns ingenting man kan vara 100% säker på. Nej, jag menar... Okej, okay, eller hur? Det håller du med om? Då kan vi säga att ingenting som vi inte själva har upplevt kan vi veta nej, sen. Nej. Men då kan du inte veta motsatsen heller. Nej, men jag har sagt att jag anser att den inte har ett rum fram till den dagen jag får 100% bevis på att den har ett rum. Han har umgås för... Bara en typ av människor mellan som var 12 år tills han träffade mig. Alla. 14 har jag faktiskt. 14? Ja, men hon är inte rätt. Jag går in och dricker kaffe. Nazistisk kaffe. Häromdagen så funderar jag på om jag får ta med till teaterkast. Ta med oss. Vilken då?
Ja, det var en som gick i Ystad. Jag kommer inte ihåg vad han heter. En kille som har en timme som monolog som var rätt rolig. Nej, så det är inget sånt om nazism? Nej, bara om livet i allmänhet. Varför gjorde du inte det? Nej, för jag kom på den här satt då. Ja, okej. Okay. Och så tänkte jag om jag kommer till Ystad igen så skulle jag vilja ta med dig. Ja. Kan du följa mig på en skinnadskonsert? Och... ja, men det gör jag gärna. Fast det kommer ju vara lite skraj. Alla är jämställda. Ja, ja. Det är en enda stor familj, kamratskap. 17, 18, 15, 17, 18. Nej, jag vet inte. 15, 18, 19, 20, 21. Det viktigaste budskapet till mig som barn var att akta mig för massakrer. Och min mor, hon visste vad hon talade om. Hon bodde som svenskt barn i Berlin under Hitlertiden. Det är härligt att känna samhörighet. Och det är viktigt att kämpa tillsammans. Men gruppens kraft kan också bli ett rus. Varje människas personliga ansvar är att följa sin egen röst. Om man inte gör det kan priset bli fruktansvärt högt. Någonstans måste du komma till någon slags punkt av ångest också. Eller har du haft det? Jag brottas ju min ångest dagligen och min, jag har ju otrolig rädsla inom mig. Så jag får ta sån antidepressiv medicin och sånt. Nu? Ja, ja. För att? Jag tycker det är jobbigt på folksamlingar. Jag klarar inte av det. Jag klarar knappt att gå ut och sånt. Är det något som är resultat av det här? Ja, det är mycket det. Och sen har jag lärt att jag la och sånt. Jag har inte druckit på länge. Alltså då kommer allting tillbaka vad jag har gjort. Det gör det? Ja, ja. Vad tänker du då? Ja, jag vet inte. Ja, man tycker bara det är jobbigt. Man är ett panikslagen så då medicin så lugnar man äter. Tar en sömntablett och ibland somnar man. Men du måste ju ändå gå igenom de känslorna. Ja, ja, det får man göra efterhand. Men det är jobbigt för jag vet när jag inställer mig sista straffet och har suttit ett år. Och jag har supit 2 månader sträck var då. Så jag hade tänkt på en kille rätt bra kvällen innan. För jag hade hållit han i nacken och slått han med ett baseballträ i huvudet. Men jag blev faktiskt jävligt orolig och det gnagade sig faktiskt fast för han hade inte gjort så mycket. Han hade bara stött och tittat. Men den här ångesten, det är inte så att du hade den redan innan du började? Ja, det vet jag inte. Det började värre nu. Under årens lopp. Men du kanske började för att du hade ångest? Ja, jag har alltid dämpat det med sprit och sånt. Och du började med sprit när du var 12? Ja, jag var 12. Men hur hade du det innan 12 då? Jag hade det bra. Väl? Ja, jag hade det bra. Jag är uppväxt i ett normalt hem. Mina föräldrar är inga missbrukare på något sätt. Men ibland kan det ju vara någonting som har hänt i barndomen som... Nej, det kan komma på. Jag blev adopterad när jag var liten. Adopterad? Ja. Så du är inte dina föräldrars riktiga barn? Nej. Hur gammal var du då? Jag var liten. Babys? Ja. Jag har ju sagt upp min mor förra året. Och? Nej, det var kul att träffa henne. Varför blev du återadopterad? Ja, jag vet inte, hon pannat med mig. Jag förstår det väl, hon kunde förespås framtiden. Nej. Nej, nej, jag vet inte. Hon pallade inte. Hon håller på med droger själv. Har jag fått för mig, eller hon har någon har sagt det. Jag hade ju 9-10 syskon till. Men vad sorgligt. Tycker du? Mm. Jag tycker inte jag. Hur gammal var du? Några månader? Ja, det var nog. Mm. Men sånt kan faktiskt skapa ångest för livet. Ja, när man är så liten. Jo. Kan du det? Ja. Jag vet inte. Nej, nej, man får ju alla vilja och ork och sånt. Innan liksom har man levt för det liksom. Man har haft 25 timmar på dygnet liksom framställa propaganda och trycka ut flygblad, vika flygblad, dela ut flygblad, ordna konserter, ordna möten, ordna demonstration, trycka klistermark, inte tröjor och sälja grejer och ordna band till spelningar. Alltså det tar 25 timmar på dygnet. Jag gör ju ingenting av det då. Så det är rätt mycket dödtid. Jag vill göra pengar. Det är roligare. Alltså, var försvinner den? Du, ett kort råd. Akta så du inte fastnar i det nu istället om du får unga. Jag har en. Har du redan en? Ja. Hur gammal är den? Vad fan, den är ett sånt. Hur känns det? Ja, det är roligt. Ja, men det är en pojke. Ja, ja. Men han ska de nog ta till dig. Jo, alltså, han tycker ju om mig när jag är där. Så... Ja, men det kan påskynda din egen utveckling. Ja.
Jo, det är kul att träffa en så. Visst är det det. Men blir det för mycket så vet jag pallar inte med dem. Vad är det som är det jobbiga? Blöjbytet? Nej, men det är det ansvaret. Jag pallar inte det. Alltså. Det klarar jag inte av. Alltså. Du vet, när jag är trött på min hund så läser jag ut på balkongen. Men det kan man inte göra med en unge. Nej, då måste du känslomässigt binda dig till honom. Ja, och det kan jag inte 24 timmar per dygn. Det går inte. Inte när jag inte orkar med honom själv ibland. Mm. Det är inte lätt. Ja. I samband med häktningen hoppade Tobias av rörelsen och tog kontakt med kommunalrådet i Tomelilla och dessutom med artisten Mikael Wiehe som han också hade mordhotat. Och han bad dem om ursäkt. Barn som ska lära sig gå när de äter, de springer till föräldrarna. Och så tar föräldrarna emot dem och uppmuntrar dem och faller dem så tröstar de henne sig upp igen. Och sen när man är ung och tonåring, då ska man ju ut. Man ska lära sig att gå ut i världen. Lämna föräldrarna. Och vem är det då som tar emot dem om de inte klarar det, om de faller? Det räcker ju inte med kompisar. För kompisarna kan ju lika lite. Man tänker, varför blev det som det blev? Varför gick det som det gick? Vad har jag gjort för fel? Vad är det för fel på min unge? Och vad är det för fel på vår omgivning? Varför går det så här med ungarna? Och varför går det så här med min snälla, rara, älskade son? Men någonstans så kommer man ju då till en punkt när man känner att nu orkar ni med, jag pallar inte, jag tar ingen mer. Vad gör jag? Jag måste liksom ha hjälp. Och försöker då på med skola, andra vuxna, socialen. Det händer inte mycket. Nu har jag helt enkelt låtit han fara upp till Norrland, till min syster. Så länge han är uppe i Norrland så behöver jag ingenting göra. Och han kan ingenting göra. Och sen kommer han ju hem. Det. Och nej, nu är jag då. När det är så mycket så här, så ger jag mig. Jag ger mig inte tid till att längta efter honom. Men det gör jag ju. Och det är ju liksom min lilla som är borta. Folk frågar mig, men hur orkar du mera? Hur står du pall? Hon säger, vad gör jag? Vad är alternativet? Han måste ju känna att jag finns där. Och jag menar, alternativet är ju då att jag bryter ihop om jag orkar. Och vad händer då? Och tänk då de som sitter kanske med 3 barn till ensam. Hur orkar de? Och vad får de för hjälp? David kommer från Gotland. Hans pappa kämpade i många år mot nedläggningen av sockerbruket i Roma. Och när bruket ändå lades ner så erbjöds han jobb i Köpingebro. Familjen flyttade dit och David började i skolan i klass 7 och blev mobbad för sin dialekt. Var ska man placera sig? Var ska man vara egentligen? Man känner sig besviken faktiskt. Och funderar på, när man har gjort det här, var det bra egentligen? Vilket? Att flytta så att säga från Gotland och släppa med David och skapa han en massa problem kanske som man inte har tänkt, vi inte har tänkt oss alls. Och även oss emellan en massa stridigheter och jobbigheter. Som vi har fått tagit på olika sätt. Och hjälp har man ju inte fått egentligen fast vi har sökt det. Och sånt upptäcker man så att säga. Det finns inga engagemang kring det som man jobbar för så att säga. Man måste slåss hårdare tycker jag. Det är ju det att man tycker att ja, det hjälper inte om jag gör någonting och så vidare. Men det är det här beslutet flyttas längre från individen. Han kan inte påverka. Idag så ska allting vara så stort. Det flyttas bort. Du har ingen inflytande. Din röst betyder ingenting. Ingen har den. Sen är det att vi har ju inte tid. Ja, men jag säger på mig själv. Man jobbar mer och mer och mer. Ibland sitter man och funderar vad det är ekor och jullar. Man ska strunta alltihop. Vad tjänar man på det egentligen? Vad får man mänskligt av det? Ingenting, egentligen. Jag menar, vad ska du ha en massa prylar till? Blir du lyckligare för det, egentligen? Det är lite sådana tankar man kan reflektera. Jag menar, jag engagerar mig i bruket. Lade ner mycket tid på det. Jag kanske skulle lagt mer tid på David istället. Så du kan känna lite skuld eller sorg där? Ja, det gör jag.
det gör jag ibland. Det kan jag sitta och fundera om här på kvällen själv. Det är mycket som är så galet i samhället. Att människor får fel stämpel på sig. Om man hamnar snett en gång, sen är det lätt att bli kvar. Det känns konstigt att sätta den gränsen. Jag ska bara komma till dem och de får inte komma in till mig i mitt liv. Det är bra, då får du bara vara själv, va? Nej. Det ser nästan ut som den här. Hur, Uva, varför har de inga normala grejer? Vad är det därför så? Varför har du fått snabbt så inget snabbt? Ja, då har du bra det, Uva. Ja, då. Mm. Har någon bra bok då? Mm. Jag måste nog tänka, jag måste nog göra och titta lite och tänka, vad skulle Martin liksom? Not evil. Har jag. Mm, har jag. Mm. Om jag ska tänka ut någonting. Ja, men det är strax över 7. Ja. Nej, det är 5. 7 för mig. Ja, 5. Ja, jag har tänkt 5. Ja, 7 för mig. Ja, alltså. Nej, här står vi. Hur många är det? Vad var det då? Ja, men nu ska vi göra det, tyckte du här sen. Ja, vi går med vad som, skylt då liksom. Du ska gå på Möllevångstorget, jag stannar kvar här på Gustav. Så ses vi här igen om 4 timmar. Ja. Så gick det 4 timmar. Så kom Hassan tillbaka till Möllevångstorget, eller till Gustav Adolfstorget. Så frågade jag sen, hur gick det Hassan? Hur mycket pengar fick du ihop då? Jag fick ihop 4000 kronor. 4000 kronor? Vad skrev du på din skylt då? Många barn och inget jobb. Ja. Hur mycket fick du ihop då Hassan? Jag fick ihop 40 000 kronor. 40 000 kronor? Vad skrev du på din skylt då? Jag trivs inte i Sverige, hjälp mig hem. Den är bra. Jag vet inte, jag måste tänka 2 gånger. Du kan inte säga att den inte är bra. Annars står du svettad. Nej, nu är det på dem. Ja. Men problemet är att det är en nazist som har berättat den. Så de är inte lika redo, tycker du? Nej, då vet jag inte hur jag ska förhålla mig. Okej. Okay. Då vet jag inte om jag ska ta åt fel saker. Bevis, jag kunde vara hemma som man ville åka hem. Ja, du menar det är det som är poängen. Ja, men då tycker jag inte det är kul. Jaha, det är det. Jag tror hon kan hacka. Var det det som var på en? Kugg! Namnet ska alltid vara liksom positivt. Precis, Anders. Ja, Anders. Det har jag hört sen så liten. Anders! Ja. Anders, gå upp i ditt rum och ligga hela dagen. Men om ni får barn ihop, ska ni ha barn ihop? Vet jag inte. Klart du ska. Ja, men då. Ja, om ni då får barn. Mm. Barnet är bästa kompis med din man och pojke. Ja, det blir inte. Då blir det ju konflikt mellan er två. Mm, då får de börja i så fall. Jag kan inte hindra mina barn från att umgås med vissa folk. Vi kan bara säga att jag vill inte att du gör det. Men det spelar ju ingen roll, så då är det ju Anders åsikt att ta. Ja. Men då måste du ju stå för dig och vara den som är Angelica. Ja, men alltså, det känns lite fel om jag och Anders är tillsammans, han är nazist. Och att mina barn, att mitt barn och hans barn kommer hem med en invandrare. Det kan jag inte göra. Men då viker du ju för Anders. Ja, vi har inga barn då. Det är inte så att säga. Men om du går lite halva vägen där och möter upp Anders, då måste ju du också Anders möta upp Angelica. Ja, på visst sätt. Men jag kommer aldrig att vika på mina åsikter. Men alltså, då är dina åsikter viktigare än Angelica. Ja. David har återvänt till Gotland. Han bestämde sig i sista stund när hans mamma återupptog sitt gamla jobb som hon hade varit tjänstledig ifrån. Pappa pendlar numera mellan Köpingebro och Gotland. Jag gick ner till havet och grät några gånger. David slängde dörren och gick några varv. Mellanåt sen. Ja. Eller hur? Du smällde igen dörren så han tagit ut. Ja, men det behöver du inte säga. Jag vet inte vad min känsla jag fick bara. Och att jag ville hem hit. Det kändes inte riktigt rätt att jag... Någonting längre. Varför håller du dig till nazismen nu? Ja, jag tänker så likadant. Så jag håller väl kvar det rätt mycket av det, men inte på det sättet som jag gjorde innan. Vad är det som skillnaden? Ja, jag går inte ut med det så. Jag tänker inte hela tiden på det, utan jag gör andra grejer med. Kan göra andra saker. Innan gick jag alla mina pengar till det nästan. Det slipper jag nu.
Men jag tror nästan att det håller på att försvinna det. Det liksom falnar mer och mer. Så jag är inte så säker som jag var innan heller längre. Men om du inte hade kommit hit? Då hade jag nog gått vidare så. Och blivit ännu mer och ännu mer. Sen vet jag inte hur långt det hade gått. Det kan gå hur långt som helst. I och med att man hatar ju alla runt om en mer och mer. Känner man sig trygg när man är i en grupp. Sen när man är ensam så känner man sig ynklig. Då gör man vad som krävs för att vara med dem. Men du har ju växt de här månaderna. Jo, det känns bra. Du har kommit närmare dina föräldrar också. Närmare alla. Styr ditt eget liv lite mer. Jo, vad jag vill. Inte vad andra säger. Så gör vi. Ja, det blir bra. Den är så klen så han orkar inte annat. Vad är luktar bränt? Ja, det gör han. Han har fått pinas. 16-årige Tobias återvänder hem efter några månader hos släktingar i Norrland. Under tiden har hans förra flickvän fött en dotter. Han har blivit äldre, han har blivit pappa, han har tänkt efter. Han förstår att han själv måste göra. Det är han som ordnar sitt liv. Jag kan inte göra det åt han, hans kompisar gör det inte åt han, utan han måste göra det själv. Jag tror att det är det han har kommit underfund med. Han har helt enkelt mognat. Han råkar ju fortfarande in i mycket, för han är ju alltid där det rör sig. Han råkar in i väldigt mycket, han är lätt provocerad. Och som han säger själv, han går inte in själv för att ställa till bråk något mer. Det har han slutat med. Så det här med nazismen tror jag var en sån här, det var en, för honom, en tonårsgrej. Det han har sagt var det är ju att han vill bli en bra pappa, hans dotter ska inte behöva skämmas över honom. Jag är ingen extremist längre. Jag har varit extremist innan. Jag har ju gått ut med det så mycket man kunde. Jag har gått på demonstrationer, spelningar, gått klädd i hakkors och sånt. Det är extremism. Det är ju, ja. Man är ju vänsterextremist om man går med röda stjärnan och sånt. Alltså det är, ja, man går till det yttersta för att visa vad man tycker, eller hur? Det är det viktigaste i ens liv. Precis. Det är det jag allt. Mm. Det är det inte längre. Jo, jag försöker göra så mycket jag kan för att hjälpa mitt land. Men att liksom gå runt och inte göra någonting och bara gå runt och hata, då hjälper man inte sitt land. Men det gör man genom att jobba och betala skatt i det landet och röstar och sådana grejer. Mm. Eller hur? Då hjälper man sitt land ännu bättre än att vara så. Så man behöver liksom inte gå runt och hata för att hjälpa sitt land. Eller hur? Nej, men det vet man inte om du lever i det och alla propagerar för dig att det ska vara så att det är så. Om man lever bara med det. Om du har ett omgänge på 50 stycken som är sönder. Du fattar inte du att det är någonting annat. Men du är ju umgås ju bara med dem ju. Ja, ni heter varandra, ja. Ja, men du lever ju upp med det, det är ju som en familj, man bor ju nästan ihop. Jag har gjort många gånger och bott ihop på många skinnskallar. Man lever ju för det. Det kommer bara dig liksom, att den stöter man bort för. Vissa vaknar före, vissa senare. Jag vaknar ju i rätt tid nu. Jag är ju 25, nu är jag tur. Jag blir äldre som 35-40, jag hade nog aldrig slut. Men jag är 25, men jag har ju tagit mig tillbaka. Jag har ju flyttat, gift mig, jag har ju skaffat familj nu och jag har ju fått jobb och jag har ju börjat spela fotboll till exempel i bylaget och jag tränar och jag håller på med affärer. Jag har ju så mycket att göra. Nej, jag får ju byta ut mina kängor till de här. 30 spänn på yeah. Bo Olsson. Jag går inte något annat idag. Han har lagt ner den nazistiska programmet. Han bryr sig inte så mycket. Nej, andra han har betalt ju medlemskapet till NSF. Ja, han har ju mig, han har jobb. Men vi kan inte tänka. Och vi har en hund och vi har en katt och sen har vi blivit barnvakt och sen super han inte med. Han tar ut och slåss och inga slagsmäll, inga poliser. Det är skönt. Ju mer jag får vara som går som mindre bryr sig om nazismen. Tycker jag i alla fall. Han använder fortfarande tröjorna. Men så har han helt vanliga kläder. Ja, visst vill jag ha barn. Men jag har min lilla gullebebis. Så du får lära när jag vill. Vad har hon nu då? Har hon nu skadat dig igen? Vilka min hon har in? Nej. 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 Men du har ju ändå lagt ner den sist i sin hand. Nej, det har jag inte. Jag kommer aldrig göra. Ja, lite grann har jag gått. Det är bara för att jag jobbar alltid. Jag hinner inte med. Rasismen har en lång historia i den västerländska kulturen. Både den öppna rasismen och den underliggande vardagsrasismen har ett fast grepp
i den svenska vardagen. Den dolda rasismen finns utbredd i hela det svenska samhället. Ungdomar suger upp och lever ut det som rör sig under ytan. Under ett år har jag träffat de här sju killarna. Och jag har många, många gånger frågat mig varför jag gör en film om dem. Och inte om dem som är offer för deras ideologi. Jag kommer hela tiden tillbaka till samma sak. Vår egen rädsla. Och det vi inte vill se. För vad troll. Namnet på det fördolda, det otäcka. Och man säger ju att det kan gå troll i saker och ting. Men det finns också en gammal saga som säger att tar man trollen ut i ljuset så spricker de. Du måste väl ändå veta att en del av det du tycker är fördomar? Nej. Fördomar, du dömer innan du har träffat dem? Nej. Men det fördomar är ju att döma innan man Ja, men jag dömer inte innan jag har träffat dem. Men det gör du ju. Nu drömmer de ju innan du har träffat dem. Nej. Jag skrattar inte så mycket snart så gärna jag förtäller dem. Vad snart förtäller dem? Mm. Vad menar du då? Va? Vad menar du då? Du har ju inte träffat dem ju. Nej, jag tycker bara de är kräk allihopa. Nej, men det är ju fördomar. Nej. Ja, men det hör du ju själv att det är. Jag kan inte förneka det. Det hör du, det är bara att du har inget argument för det. Klart jag har. Nej, har du inte. Ja. Men vilket är det då? Ja, jag tycker bara om hur vidare vi har. Ja, men då har du ju fördomar. Nej. Ja, du har ju dumt. Nej. Då har du ju vitt. Nej. Inte riktigt så här. Jo då. Fem av de sju unga männen har aktivt hoppat av den nazistiska rörelsen. En har idag skyddad identitet och är därför inte med i filmen. Fem har arbete och två studerar. En har blivit pappa under året och två väntar barn.